Välkommen till Kompisstudion, du pratar med Alex. Ja, tjena Christian, tjena. Du kommer inte hinna. Nähä, Bahamas. Ja, det lät ju trevligt. Ja, men då kör jag själv, ja. Ja, super, vi hörs sen, hej. Välkomna till Kompisstudion, vi är tillbaka efter sommarlovet. Och vet ni vad, den här veckan är det skolans dag. Fantastiskt tycker vi. Men hörni, vad är uppdraget då? Jo, vad är det bästa med skolan? Nu har vi haft ett långt sommarlov. Jag antar att ni har saknat varandra lite grann i alla fall. Så det jag skulle vilja att ni gör är att ni listar tre bästa sakerna med skolan. Att gå i skolan alltså. Kom överens i klassen. Skriv gärna upp dem på er tavla. Tre saker. Ta en bild. Skicka in till oss. Så kommer vi göra något superbra på det på fredag. Vi ses då. Ha det bra. Hej då.